Pillowpetsdjuren som du känner till och älskar har nu förvandlats till Dreamlights. Dreamlights gosedjuren är magiska nattlampor som förvandlar taket i barnens rum till en stjärnbeströdd natthimmel. Dreamlights lyser i 3 rogivande färger så att det blir roligt att gå och lägga sig. Skaffa ett magiskt gosedjur och somna sött.